Först ut ska vi lära oss mer om IPBES. Och det är min kollega Cecilia Lindblad som är Sveriges nationella kontaktpunkt för IPBES. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Ja, jag ska berätta om IPBES och några kanske redan känner till IPBES rätt väl och andra verkar kanske inte göra det eftersom det är många som är med för första gången här på konferensen. Den första bilden ni ser här, det är ju höst nu och molnen rullar in, orosmolnen. Vi hörde lite från Anna också hur mycket vi har att jobba med förlusten av biologisk mångfald som vi helst vill hejda och klimatets effekter som fortsätter. Så vi har ju de här orosmolnen att fundera över. IPBES har ju skapats egentligen för att se och förstå och förmedla kunskap om just de här miljöproblemen som vi har. IPBES står för Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services, IPBES. Och just science policy är ju väldigt viktigt i det här sammanhanget. Det är en ganska ung organisation. Den startade 2012, bara 8 år gammal. Och 137 medlemsstater finns med nu. Sekretariat i Bonn. Och det första arbetsprogrammet har just avslutats 2019. Och nu startar ett nytt arbetsprogram som varar fram till 2030. Och hittills har det varit en rad möten, plenarmöten, där alla medlemsstater samlas. 7 stycken. Det 8:e kommer nästa år och vara virtuellt. Det finns plenarmötena är ju de som godkänner IPBES rapporter. Och det är en byrå som ansvarar för det administrativa. Och vi har en multidisciplinär expertpanel, MEP. Där har vi en representant snart på plats här som berättar mer om MEPs arbete, Marie Stensäker. Vi har en teknisk och ett sekretariat och en teknisk support. Och det finns i Bonn. Och sen, det är kanske mest intressanta, hur får IPBES ekonomin att gå ihop? Och ofta är det så att länderna, medlemsstaterna, bidrar med ekonomiskt stöd. Och vi på Naturvårdsverket bidrar med 1,5 miljoner kronor årligen. IPBES har 4 funktioner. Det är att utveckla kunskap, till exempel identifiera behov av kunskap hos beslutsfattare och myndigheter. Och katalysera och försöka sätta igång initiativ för att ta fram ny kunskap. Det kanske det mest vi känner till är att genomföra de här globala och regionala och tematiska utvärderingarna. Alltså de rapporter som ni redan kanske har sett lite av. Också identifiera beslutsstöd. Ta fram verktyg och metoder för att underlätta och stödja vidareutveckling på myndigheter och hos beslutsfattare. Och kapacitetsbyggnad, kanske ett exempel som det här är, att sprida kunskap om IPBES och försöka stimulera till att fler använder resultat av IPBES. Här är ett väldigt vacker bild tycker jag. Det är IPBES konceptuella ramverk. Det är väldigt fint tänkt det här. Det ser enkelt ut men det är också väldigt komplext samtidigt. Och ni kanske ser att det finns text i både grön och blå och svart färg. Och det betyder att IPBES försöker att inkludera synen på kunskap och vetenskap både från vårat västerländska synsätt, alternativa kunskapssystem, traditionell kunskap till exempel. Och den svarta texten ska vara generell för alla. Det är alltså ett inkluderande och integrerande och tvärvetenskapligt arbete som det här innebär. Om ni tittar på den rutan eller boxen där det står naturnyttor, Nature Contribution to People, NCP, är ett begrepp som IPBES har formulerat nyligen och som på ett sätt är bredare än ekosystemtjänster, det begrepp som vi använder vanligen här till exempel på Naturvårdsverket.
Och det är väldigt intressant att man utvecklar de här begreppen och gör dem mer inkluderande. Så att även synsätt som inte finns i våran världsdel kommer in och får avtryck. Det här ramverket är grunden för alla IPES rapporter och varje rapport har kapitel som motsvarar de här sex boxarna som ni ser på den här bilden. Mera referenser och litteratur om det här finns att söka på internet. Det är en angiven referens längst ner. IPES har hittills kommit ut med 8 rapporter under den här tiden, från 2014 till 2019. Den första var väldigt pedagogisk beskrivning av pollination och pollinerarnas betydelse för matproduktion. Fick ganska stor uppmärksamhet och avtryck. Och sen kom 4 stycken tematiska beskrivningar av ekosystem och biologisk mångfald. De här som syns längst ner, 2018 kom de 4. Och sen har vi en som handlar om utarmning och restaurering av landekosystem som snart kommer i svensk översättning och tolkning. Den rapport som väckte största uppmärksamhet kom förra året som beskriver världens situation med biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och den har vi också skrivit på svenska, den sammanfattningen, och tolkat resultaten till en svensk kontext. IPES ger ut korta sammanfattningar på 40-50 sidor för beslutsfattare att läsa. Och bakom dem finns rapporter på 8-1000 sidor ungefär för varje rapport. Så det är ett digert material och alla dessa rapporter kan ni ladda ner på IPES hemsida utan någon kostnad. Vetenskaplig kunskap har alltid ett visst mått av osäkerhet. Och det vill IPES rapporter belysa genom att markera i texterna hur väl etablerad eller hur osäker den kunskap som ett visst påstående har. Och det är ett exempel här. I den här figuren ser ni hur man tänker och hur man skriver. Då. Det gör att beslutsfattare lugnt kan använda sig av kunskapen och inte hävda då att vissa saker är outforskade. Här vet man att står det att det är väl utforskat, då kan man lita på den kunskapen. På Naturvårdsverket har vi också ett vetenskapligt råd för biologisk mångfald samt ekosystemtjänster som fungerar som en bro mellan forskningen i Sverige och förvaltningen. Och det syftet är framförallt att stödja vårt arbete i IPES men också i konventionen för biologisk mångfald, CBD. Det är 37 ledamöter med olika vetenskapliga discipliner, så det är väldigt tvärvetenskapliga och roliga diskussioner på de här mötena vi har 2 gånger om året. Och några av de personer som är med i vetenskapliga rådet kommer ni att få träffa idag. Marie Stenseke, Henrik Smith, Lena Bergström och några till. Så det ser vi som en väldigt viktig del i vårt arbete för att stödja IPES. Ja, det var min lilla korta inledning om vad IPES är för någonting. Och här är en vårbild. Jag tror i slutet på dagen kommer vi ändå se att IPES rapporter och det arbete vi gör tillsammans kommer att ge oss känslan av att det snart blir vår i alla fall. Så vi kan vara positiva och glada när vi går ifrån den här konferensen idag. Tack ska ni ha.